Hej på er! Jag hoppas att ni har det jättebra i värmeböljan. Det har verkligen vi. Jag har alla mina barn hemma. Fritids är stängt och det är svårt att få till träningen. Det är dessutom 30 grader varmt, så det är väldigt varmt. Men jag droppar gymmet och tränar hemma istället. Och jag har blivit efterfrågad att lägga upp mer pass med miniband. Ska vi se. Så idag så kommer jag träna med ett sånt här miniband. Och det kan hända att mina barn kommer att störa lite, men jag hoppas inte det gör någonting. Vi kommer köra Tabata, vilket innebär att vi tränar 20 sekunder, vilar 10. Och det kommer vara framförallt fokus på ben och midja. När vi kör mage så kommer jag inte använda bandet, men ben och rumpa kommer detta användas flitigt. Så spring iväg och hämta ett miniband och så sätter vi igång helt enkelt. I'm trying to wait.
klara för idag. Och det finns inga ursäkter. Man kan träna även fast man har barn och det är jättevarmt ute. Nu ska vi gå och bada och ha en härlig sommardag. Ha det underbart, så ses vi nästa vecka igen. Hej då!